Vårt folk, det är Sammy Jankis med Sammys musikpsyk. Och den här veckan så har vi AKA med pengar och brudar. This is Dan Slimmalajo. Yo! Yo! Berätta lite kort om ert musikprojekt AKA. Vad vill ni veta? Det mest oseriösa, fast ändå seriösa projekt som någonsin har satts igång, tror jag. Det är så. Absolut. Jag tänkte faktiskt säga det, att på internet är det många som ifrågasätter om ni är seriösa. Nej, men vi försöker vara lite seriösa ändå. Det här med intervjuer och ut och spela och sånt, det är seriöst. Men texter och levnadsstil, det är mindre seriöst. Men hur går det ihop då? Så lever ni på musiken? Typ. Ja, yeah. I princip. Det är ju seriöst. Det är seriöst, det är coolt. Även fast musiken är oseriös så... Nej, men musiken är seriös också. Den är också seriös. Fast texten är oseriös. Ja, det är texten som är oseriösa. Vi ska alldeles strax titta på pengar och brudar. Yep. Pengar och brudar. Wow! Pengar och brudar. Wow! Pengar och brudar. Wow! Wow! Nej, men vad är grejen med låten? Det är lite så, vi vill sätta ord i mun på folk som folk inte vågar säga när de är nykter. Så när de är ute och krökar och har skitkul dans. Förfest. Ja, förfest eller på krogen, så hör de en låt pengar och brudar. Då kommer en massa roliga kommentarer, ord och citat som man liksom härmar efter och försöker leva ut. Så det liksom handlar om det här med pengar och brudar och liksom hur det är att festa. Wow! Ja, det är bra. I videon så har ni en massa brudar. Har ni haft sex med alla dem? Det är AKA med pengar och brudar. Tack så mycket för att ni kom. Jo, tack. Pengar och brudar. Pengar och brudar. Pengar och brudar. Kommer in på festen lätt redan små. Grabbarna vet inte vad de ska titta på. Nervös och blyga, det är inte lätt. Vill du ha kvalitet har du kommit rätt. Nu är det dags att platta håret. Oh, jag känner en lena mot låret. Där står en helt otrolig gumma. Alla stillar till, alla blir stumma. Sorry grabbar, men det råkar på med nya kuss. I minuter rappar på så vi inte missar våra skjuts. För nere på stan ska vi äga denna kvällen. När roten kommer in, tar vi smällen. Att vi ska släppa loss alla skriker. De vill hänga med oss. Skratt och lek och glädje. Men inre tre helvete står vårat namn redan skrivet. Nu ska vi festa och kul och bara njuta. Se till att beställa in för nu ska vi spruta. De har pengar, de har brudar. De får det de vill ha. Pengar och brudar är det enda vi har gott om. Så flytta på det tjockis för nu är det blott om. De kör med stil och cash vilket liv jag har. Pengar och brudar är det enda vi har gott om. Pengar och brudar. Pengar och brudar. Pengar och brudar.